Den magiska stenen av Åsa Uddh, inläst av mig, Lina Ljungqvist. Kapitel 1. Pappa, tavlan! Tavlan, den som Albin hade målat förra sommaren av den trädgård där han kunde möta Linnea, stod kvar hemma i hallen. Albin, mamma, pappa och Maria satt hopträngda i bilen på väg till torpet på Fåra. Deras eget privata paradis. Inga grannar. Bara skog och vild natur.